ännu då? Nej. Jo, nu är jag med. Kom igen då. Ja, det är Pedro. Jag står i Klaräven här nedanför Eksjärs flygfält. Ska göra en kastinstruktion här. Först så har vi ska visa här, ett rollkast. Det är bara man rullar ut så. Och sen har man nu överhandskastet som man kastar så. Och sen så har man underhandskastet som man kastar så. Och sen har man bortkastet när man kastar så.